När du loggar in i iPhone-appen för första gången ser du en bevakningslista som kallas populära produkter. Bevakningslistan innehåller ett urval av våra mest populära produkter, realtidskurser, den dagliga utvecklingen samt högsta och lägsta kurs under dagen. Du kan ta fram orderfönster genom att klicka på produktens köp- eller säljkurs. När du valt storleken på din position ser du det totala värdet samt säkerhetskravet för positionen. Du kan välja att placera en marknads-, limit- eller stop-entry-order. Hantera din risk genom att lägga till stop-loss och take-profit till din order. Du kan välja att placera dessa order utifrån värde eller punkter i relation till aktuell kurs. Välj mellan vanlig eller glidande stop-loss. När du är redo att genomföra din order klickar du på bekräfta. Under den första fliken längst ner till vänster på skärmen kan du visa och ändra dina öppna positioner. Du kan se om du har köp- eller säljposition, dina genomsnittliga ingångskurs och din vinst eller förlust i realtid. När marknaden är öppen kan du stänga dina positioner genom att klicka på den röda ikonen med ett kryss. I denna sektion kan du se det nuvarande värdet på ditt konto, hur mycket pengar som används i säkerhetskrav för dina öppna positioner och hur mycket du har tillgängligt för att ta nya positioner. Du kan dölja dessa uppgifter genom att klicka här. Du kan se din avvaktande order här. Här kan du öppna dina bevakningslistor som innehåller dina favoritprodukter. Kom ihåg att alla diagram som öppnas via bevakningslistan har tidigare teknisk analys sparad. Klicka på utförd order för att visa mer information om dina senaste stängda positioner. Du ser exempelvis vinst eller förlust för varje position. Via knappen Mer hittar du information om betalningar, historik, produktlista, kurslarm, nyheter, marknadskommentarer, kalender, utloggning, inställning med mera. I produktlistan kan du söka efter specifika produkter eller filtrera genom att välja produkttyp, land, utveckling eller volatilitet. Du kan öppna produktlistan överallt i appen där du ser den här ikonen. När du har hittat en produkt som initierar dig får du tillgång till en mängd information genom att klicka här. Produktöversikten innehåller uppgifter såsom spread, säkerhetskrav, handelstider. Vårt kundsentiment visar hur andra kunder är positionerade i de produkter som intresserar dig. Du kan ta fram produktspecifika nyheter här. Du kan även visa våra avancerade grafer och göra din tekniska analys.